kan ju vara lite olika saker, men efter en förlossning så har man ju utsatt kroppen för ganska mycket belastning såklart. Både bäckenbotten och magmuskulaturen. Man har också gått 9 månader i graviditeten med ändrade förutsättningar i kroppen. Biomekaniskt som vi kallar det, att du får en förflyttning av hela liksom, positionen av ländryggen. Så när du har varit gravid, vilket man inte är så många gånger i sitt liv, så kan det vara en bra idé att ta hjälp och få undersökt vad är det som kan optimeras och hur man ska göra det.